Ulf Borgström, som tidigare kallats gryningspyromanen, blir snart villkorligt frigiven. Det handlar om hans sjunde fängelsestraff som han fick för att bland annat ha försökt anlägga en mordbrand mot ett socialkontor i Köping. När Ulf Borgström släpps ut från fängelset kommer han vara försedd med en fotboja och tvingad till vad han kallar för kommunarrest, något han inte är nöjd med. Får du inte en möjlighet till att leva ett vanligt liv, när varför ska jag då välja att rätta mig i ledet som de säger? Jag har ju ingenting att förlora. Alltså, jag är inte rädd för att sitta i fängelse, förstår du? Så liksom att, liksom, när de sa till mig, du får inte lov att lämna kommunen. Det skiter väl jag i då? Ulf Borgström har varit misstänkt för cirka 200 bränder men bara fällts för ett fåtal. Han har kallats gryningspyromanen men betraktas inte som pyroman av experter. Hans motiv för bränderna anses vara att han drivs av ett starkt hat mot samhället och framförallt poliser. Alltså, om du nu vet att jag tycker illa om tjänstemän som sätter sig på mig, då sätter de sig ännu mer på mig och säger du ska. Det räcker bara jag manipulerar den där början och sen gör jag vad jag vill ändå. Och sen så låser de in mig 3 månader. Och så det tar aldrig slut. Alltså det tar, jag ser inget slut på det. Enligt brottsbalken får den övervakade förses med fotboja om det är särskilt angeläget för att minska risken att den övervakade begår nya brott.